Som vanligt så vill vi inte ha männen med plåtar och sånt. Spelar du in? Jo. Ja. Hej och hjärtinnerligt välkomna till 2024 års vårjulbyte. Yes! Julen står för dörren just nu, men snart gör de inte det. Nej, julen var snart sitter julen på bilen istället för dörren. Eftersom påsken är slut och alltihopa så... Ja, with no further ado, let's start. Yes! Nu har vi som vanligt vår traditionsenliga tidning från 2019 eller någonting. Vi kan ju inte byta, för det är ju mot traditionerna. Jag tror att vi bytte förra gången. Nej! Vi har aldrig bytt tidning. Illusions. Ja. Då börjar vi med, som vanligt, med att ta bort de gamla. Tada! Och idag så börjar vi med den blå bilen. Den ja just det är kanske en ny tradition. Semi-blå bilen. Ändra färg! Ja, in progress! Ja! Så är det. Går det bra nu då att göra det där? Ja, annars får du... Säga till. Ja. Det är sådär när man ska styla och slänga den tungt. Rätt vad det är så blir det. Plötsligt händer det. Ja. Det är också väldigt ofta att om man är väldigt, väldigt stark så har man lätt att göra sig illa också. Så pass. Undrar hur jag har varit skadad. För att du är stark, pappa. Ja, jag sa det. Hade han inte jobbat så mycket med kroppen, då hade det blivit ännu värre. Ja. Nej, lugnt. Vi måste ju under domkraften. Ja, just det. Jag har kommit ur rutinen. Hej. Hej. Jaha, ni? Ja, det blir väl klippet i klappet i klo, antar jag. Ja. Det blir väl det. Okej, klipp! Höjt bilen med hjälp av domkraften. Så nu så skruvar vi ut motrarna. Vad muttrar de? Ja, lite det ena och det andra. Den var jättetung. Den var jättetung! Oj, nu tappar jag balansen. Nu ska vi se. Så. Har du gått med träningen, Sanne? Jag har tagit en paus. Jag håller på att plugga. Så när jag går hem sen, då ska jag plugga. Ja. Ja. Snart är jag färdig. Ja. Ja. En sak i taget har jag tydligen bestämt mig för. Ja, men det här måste ju göras tyvärr. Ja, det här går ju inte annars. Nej. Nej. Det här gör jag väldigt gärna också. För då får jag umgås med er. Ja, hon får umgås med oss annars också. Nej. Aldrig. Jo då, det är min... Det här är ju faktiskt tradition. Ja. Här lämnar vi inte in bilen. Nej, det gör vi inte. Nej, det är vi för snåla för. Och för sällskapliga för. Ja. Men om 20 år så sitter vi där. Med varsin kopp kaffe. Ja. Det är nya tradition. Nya traditionen är att låta däckhotellet göra det här. Ja. Ja. Jag blir alltid lika förvånad när folk använder däckhotell. Ja, men det kan ju vara av olika anledningar. Orkar man inte eller kan man inte. Ja. Någon sa att det var liksom stora däck och stora bilar och tungt. Jag vet inte, det blir väl där kanske. Och de har jättebilar. Ja. Nu för tiden ska ju alla ha en sub. Jättebil. Då säger de, kan det bli för tungt? Ja. Ja, och ju större däck man har, desto tyngre blir det. Jag vet inte vad jag håller på med. Inte jag heller. Nej. Jag sitter för nära. Ja. Jag ligger för nära. Så då. Jag kan lägga kvar så här. Det går bra nu. Så gör det. Ja. Det går jättebra. Står det inte riktigt att ta upp dem nu? Ta upp dem. Ja, men... Vem behöver handska? Mm. Ja, de sitter ju
De här sitter fortfarande på. Oj, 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 oj. Ja, det här är min träning idag. Ja. Ja, förutom alla 10 000 steg jag tar när jag är på jobbet. Det här nya sättet att ligga och byta däck. Ja, det är en ny trend. Mm. En nytt perspektiv. Nytt, mycket. Det är först. Först i världen. Först i världen. Ny trend. Ja. Mm. Åh, hej. Oho. De sitter jättehårt, pappa. Behöver vi olja dem mer idag, kanske? Ja, det kan vi. Jaha, är det där som gör att de... Ja, annars hade jag tagit fingrarna. Mhm. Men... Vad heter det? Finns det sådana här som man kan köpa? En sån här som... Mutterknack. Vad sa du heter? Mutterknack. Vad kostar en sån? Pengar. Jo, men... Så ungefär den billigaste. Svårt att säga. Måste man ha el till det där då förstås, eller? Ja, el eller luft. Tryckluft. Ja, men... Ja! Och, tryckluft köper man ju på Dob. Men det finns ju olika prisklasser så att det är jättesvårt. Ja, men hur långt är ett snöre? Ja. Ungefär så mycket kostar det. Jaha, okej. Okay. Så från 100 kronor upp till? Nej, kanske från säg en 500 uppåt. Ja, men så då... finns säkert något billigt märke så don't quote me on this. Men då är det ju ändå lite överkomligt. Ja. Det beror på vad man väljer för variant också. Vi kan göra väljer man de billiga då är det inte säkert att de orkar dra loss eller dra dit. Vi kan göra en gemensam investering. Mm. Och vart ska du få tryckluften härifrån? Ja. Arsligt. Hur då? Ja. Ja, men, det går väl på el också? Ja, fast de är ju, skulle jag säga, inte kanske lika bra. Jag föredrar tryckluft. Men hur ska man... Men... Det finns ju sådana... Men det är mest när man åker ut akut. Någonstans där det inte finns tryckluft. Annars använder jag alltid tryckluften. Jaha. Det finns batteridrivna. Alltså batteri... Jag trodde det var... Jag menar att man satt i en kontakt med el. Ja, alltså, det finns batteridrivna. Ja. Men jag tänkte på kontakt. Då skulle vi bli starkare. Bättre. Ja. Nej. De batteridrivna är väl bra för att vara de batteridrivna. Ja. Men klart, allt kostar ju. Ska jag byta, då ska jag ha det. Jag kommer ju glida upp här när jag gör det. Ta tid! Ja, såna här racerbilar som byter däck på sekunder. Ja. Det är så coolt. Det är inte vi såna riktigt. Jag försöker få pappan att jag ska köpa en borr. Ja, att du ska köpa en borr. Mm. Varför köper du inte en borr? Jag har en borr. Va? Har du inte en borr? Har jag en borr? Har jag köpt en borr? Jag måste kolla i lådan, men jag tror inte jag har det. Jag köpte en sån här såg av något slag. Mm. Den har inte använt den. Nej. Men det jag vill göra med den är att bygga en så här hyllet i fönstret. Ja. Som man kan ställa upp. En hulla till fönstret. Men det jag måste fixa är ju... Vad rustigt det är. Mm. Behöver jag borsta det eller? Nej. Det är jätterostigt. Vad kan jag göra åt det? Vad säger ni i kommentarerna? Vad säger ni? Vad borde jag göra åt det här? Kommer den dö snart? Ja precis, kommer den ramla av när Sanne kör? Mm. Nu har vi lärt oss lite nya saker. Ja. Ja. Så de flesta vinterdäck har ju någon form av kilform så här i mönstret. Och pilen ska ju alltid peka framåt när man kör. Det är alltså rullriktningen. Och oftast på sidorna här kan man hitta någon pil liknande saker som visar åt vilket håll däcket ska rulla. Och det är på vinterdäck? Det är på vinterdäck. Okej. Nu pratar jag inte om performance-däck eller något annat sånt, utan på vanliga sommardäck så kan man ibland hitta outside. Och då ska ju det monteras på utsidan på fälgen. En del däck har ingen märkning alls. Då kan man montera dem hur man vill.
Sen finns det säkert någon däckexpert som kommer säga emot mig. I kommentarerna, tack. Ja. Like and subscribe. Känner du julstämningen, unge? Ja, jag känner julstämning. Det här går bra. Den där var lite seg. Kör man ju det klassiska stjärnmönstret. Ja, jag sa ju det till folk och då bara, men jag har bara fyra muttrar, börjar de muttra om. Ja, då får de muttra, då får de köra kort kryss. Då tar man kortmönstret. Vilka idéer. Fattar de det? Om de inte fattar, då kan vi inte förklara. Hånar vi vår publik? Jag tror vi en publik har humor. Ja, ja. Det tror jag också. Den var jätteseg. Ska pappa jag köra? Ja, jag kan köra lite till på de här andra. Ja, det är inte först du tajtar till dem helt som du behöver göra stjärnmönstret. Nej. Nu är det jag som är din idiot. Ska det väl lösa så spelar det ingen roll. Nej. Jag tänker då får man ändå in det. Och nu får den starka köra. Oh no! Oh no! Oh no! Vill du komma lite närmare kanske? Det går bra. Jag ska lycka med så det är inte så att jag gör på den här frågan. Du sjöng. Om jag ska lycka. Enkla saker. Någonting om enkla saker. Ja, det var Hedvig Uggla. Ja. Kom och skriv in med det på näsan. Mm. Om du vågar. Det är ju inte denna musik. Nej, men en cover får man göra. Ja, just det. Det var en cover av de här två. Jag har för sig inte fråga rättighetsinnehavaren om jag får göra en kall. Jag är ju kortast där så att jag behöver ju bara rulla däcket. Yes. Jag behöver knappt böja på mig. Åh nej, den är frossig. Oh. Det är för spännande, Sörje. Det är olja blandat med vatten. Det här fick vi inte filma som man. Har vi stött på problem? Ja, titta noga. Här ser man, oj. Här ser man små metallflisar som sticker upp. Ser du dem? Har det blivit slitet då? Ja, jag har väl gjort något med gängerna. Behöver vi köpa mutter då? I don't know. Pappa, design. För det är bara de yttre gängerna. Det är inte det inre. Du vill jag, du vill jag. Ja, men jag kan hålla din. Ja just det, jag kan inte säga att vi har vänt bilen också. Det är det sista. Kan inte filma så mycket här ute, det blåser på den här sidan. Nej, den var lite. Jag har ingen sån gäng tapp här. Ingen reklam. Jaha. Jag håller för tummen. Så, nu håller jag för. Ja. Jag kan hålla den så här. Men är det några som vill sponsra oss så är det bara här av. Yes! Mm. Just nu söker vi muttrar. Ja, den kanske har gett sig då. Har de muttrar borta på macken där? Nej, det tror jag inte. Sätter bensinmack som man delar. Nej, just det. Godis kan du hitta, men bildelar, det går. Förr hade man hittat bildelar på macken. Mm. Förr var andra tider. Då kanske vi får dra till Biltema i alla fall då. Men de kan ju köra på det så länge, va, eller? Ja, är det
fem buntar så klarar man sig med fyra. Men man ska ju inte köra så i längre tid. Men... Nej, men för att köpa. En mutter? Ja. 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 Så är det. Mm. Har du ni att med fyra muttrar kan man köra om det är fem muttrar som ska i. En kortare sträcka. Jag får ju 8 delat på 10. Ja, blir det? 1,25 eller? Ja, precis. Ja. Men jag tänkte på, det är ju procent. Vi är ju typ ja, 75% Sverige. Ja, vi är ju 75% klara. Ja. Eller 74, 74, någonting 74, i och med att en bult gick sönder. 74,5. Mm. Bara för att avrunda lite. Ja. Okej, vänta. Om man tar bultarna. Mm. Delat på. Ja, det är 20 stycken blir det. Ja. 74,80. Mm. Ja. 74,80% värdiga. Nej, Anil. 74,80% värdiga. Yes, nu har vi räknat ut det. Mattegenin har räknat. Ja, jag har ju som sagt bytt bil då. Har vi sagt det? Ja, jag har sagt det. Jag vet inte. Nu har vi bytt bil. Mm. Nu är det bara två hjul kvar. Det är så kallad home stretch. Eller hur? Det är bara home stretch kvar när man är bara två hjul kvar. Det händer inget här. Aj, jag håller på att klämma mig. Händer inget? Jo, nu händer något. Ja... The conclusion här är ju tydligen hittills är att vi behöver en ny mutter. Och vi behöver en ny sån där pumpagrejamoja. En domkraft. En domkraft. Och vi behöver nya, eller jag behöver nya vindrutetorkare. Jag har vindrutetorkare också, ja. Mm. Så det är väl, tror jag, affan är att vi ska försöka handla in dig. Ja, nu blir det styrketräning här. Ja, det är bra när jag ändå inte går till gym just nu. Ja. Men du har lite muskler kvar. Jo då. Jag är ju stark fortfarande. Ja. Jag bär ju människor istället för vikter. Om man är stor och stark då får man gå till folkets park. Är man liten och klen då får man gå till frälsningsarmén. Så måste man hälsa också när bilar åker. Mm. Men det är vi är ju på landet nu. Ja. Är det räcker eller? Det räcker nog. Ja. Vad säger du? På väg till macken och ska göra det absolut sista momentet här och fylla i luft i däcken. Ja, så får vi se om ni får hänga på till biltema också. Mm. Ja, men vi har ju kommit på att utrustningen inte stämmer riktigt så att vi kanske ska uppdatera den. Ja, det också. Och Renas sandspel är ju inte riktigt klar. Nej. För att få bort det. Men vi filmar nog där för att fylla i luft i däckarna, det har vi visat om ni kollar på våra andra videos. Ja, det kan ni. Ja. Så vi syns kanske vid Biltema istället. Så häng kvar. Då var det alltså fikadags. Det är fikadags. En mini mukbang. Det här var tomater och någon slags ost. Jag spillde just i bilen. Onödigt. Ja. Det gör. Vi tog inte med några servetter. Nej, men jag kanske har servetter. Jag tänkte att ni kanske inte vill ha en kycklingbit som ligger här i bilen. Men vad är det här servetter? Ja, det här är väl typ kaffe, gamla kaffeservetter. Ja, perfekt. Tack. Men det där var inte servetter. Här var servetter. Så. Ja. Papper som papper. Så. Fiskar som fiskar. Ja. Nu ska vi tänkte vi fika lite fred med, men vi blir hungriga. Mm. Och vi ses senare. Ja. Yeah. Peace. Jaha. Ja, då är vi på Biltema. Ja. Och vi har hittat muttrar. Mm. Deras system låg nere. Det var också en grej.
hemsidan låg nere så vi hittade ingenting. Och appen låg ner. Ja. Så det var spännande. Ja. Så ja, vi gick till Narnia och tillbaka. Då hoppas vi. Vad är det jag sa? Att det var en annan. Mm. Tog inte med allihopa. Nej. Men vi kan väl skruva i det så gott det går. Ja. Vadå, var det rätt mutter? Jo, men det är... Det ska vara rätt mutter, men det är inte rätt storlek sockel. På. Men jag kanske... Ska vi kolla om jag har den? Problemas. Jag har varit på Narnia och ja, allt gick åt helvete. De nya bultarna, eller muttrarna vi köpte, det var inte samma storlek. Nej, men den, gängorna den stämde, i... men vi fick köpa såna här. Och allt annat. För de hade vi inte tagit med oss. Pinnepinnen men... funkar fortfarande. Vi köpte vi en annan domkraft och... uppenbarligen såna här. Och sen köpte vi en butterknack också. Mm. Testa till nästa gång. Så ska vi se om vi uppgraderar till höstens julbitar idag. Yeah, då kanske vi uppgraderar tidningen också till något. Mm. Då vi uppgraderar den till presenningen. Yes. Som ingen såg idag. Det är bra. Ja. Mm. Ja, men vi får väl tacka för den här dagen. Ja, tack. Oh, nej. Okej, klipp! Oh no, oh no, oh no! Staging, staging! Vi undrar också om jag accepterar henne som hon är. Tack!